Jimmy Åkesson som gjorde comeback i de här sammanhangen efter sin sjukfrånvaro. Och Jimmy Åkesson finns med hos Stove just nu. Precis, och jag ska säga Jimmy Åkesson, vad tycker du om debatten här idag? Ja, det spelar väl egentligen ingen roll vad jag tycker om den, intressant är vad tittarna tyckte. Men jag hade det väldigt trevligt i alla fall. Vilka var de viktigaste skiljelinjerna tycker du som blev tydliga ikväll? Det är alltid svårt att hitta några direkta skiljelinjer i sådana här debatter, utan alla försöker profilera sig lite utifrån vilken roll man ser sig själv ha i politiken. Ja. För min del så är det viktigt att påtala att den största satsningen för de andra partierna är samlat egentligen är fortfarande invandringspolitiken. Den industrisatsning som Stefan Löfven har utlovat ända sedan han tillträdde som partiledare bidde egentligen ingenting. Det finns en hel del sådana saker som jag tycker ändå klargjordes idag. Du poängterade att de tre borgerliga partierna tar steg i er riktning, men att det bara är små, små steg och att man kanske inte ska bry sig så mycket om det. Varför var det viktigt att poängtera det här? Ja, men det är ju en positionsglidning vi ser. Det vill säga att man tar små steg just. Man tar upp en ganska ofarlig sak som uppehållstillstånd, temporära istället för permanenta. Det är ju inte särskilt kontroversiellt, därför att så ser det ut i de allra flesta andra länder, att man har just tillfälliga uppehållstillstånd istället. Men man gör det för att testa och se hur reagerar väljarna, hur reagerar media, klarar vi av den här debatten. Och sen förhoppningsvis så fortsätter man att ta små steg när man märker att det ger resultat. Och det är min förhoppning. Vilka andra frågor tyckte du att debatten var som hetast här idag? Ja, vapenexporten är ju alltid en het fråga såklart. Men även skolfrågan blev ju ganska het. Sådär. Så att det var en bra debatt. Det här var, du hade ett sommartal igår, men det här var kanske din stora comeback kan man säga i de här sammanhangen. Hur är det att vara tillbaka? Ja, än så länge känns det bra. Nu får fråga mig igen imorgon bitti, se hur jag mår. Tack så mycket Jimmy Åkesson. Släpper vi tillbaka.